Allihopa. Allihopa går. Följ mig med ut i den stora trädgården. Nu ska ni få se på någonting jättefint som jag har här. Vet ni vad detta är för någonting? Potatis, ja visst. Eller som man säger på skånska, päror eller jordpäror. För man tycker de ser ut som päron, förstår ni? I Frankrike så kallar man dem för pomme de terre. Och det betyder jordäpple. Va? Jag har flera hundra år på nacken. Och när man sätter mig i backen, då vet man att det är vår. Jag serveras till det mesta. Och de allra, allra flesta, de gillar potatisen de får. Jag kan vara mosad, gratäng eller chips.